Det är kröningsdag! Det är kröningsdag! Fönster öppnas och dörrar med. Hade glömt att man kunde göra det. Och var kom alla tallrikar ifrån? Här har vi aldrig haft någon val. Vi har slösat bort vår vackra sal. Äntligen så öppnas varje port. Det kommer äkta verkliga människor. Det känns märkligt på något sätt. Men jag är redo, allting känns helt rätt. Ja, nu för första gången nånsin hörs musiken, finns det ljus. Och för första gången nånsin känner jag ett oändligt rus. Är det nerven eller är det bara magen? Ja, någonstans där omkring. För nu för första gången nånsin så saknas ingenting. Det ska bli så kul att träffa alla. Tänk om jag träffar honom. Och föreställ mig på kvällens bal, draperad emot en pyntestal, modellen av sofistikerad gross. Plötsligt så ser jag att han står där, så elegant, världsvan och väldigt lär. Och märkligt nog så dras jag turk och klok. Sen så talar vi långt in på natten, en natt som aldrig tycks ta slut. Liknar ingenting jag känt förut. Och för första gången nånsin väcks magin. Att tro på en romans. Men nu för första gången nånsin så har jag en liten chans. Ingen får se djupt inom dig. Låt dem inte genomskåda dig. Nej, visa ingenting, ett skådespel. Gör inga misstag, inget får gå fel. Det är bara för en dag. Det är för en enda dag. Känns som en evighet. Känns som en evighet.